لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين وصلاة وسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته idag ska vi prata om den femte pelaren av i tron som jag har pratat här om att profeten sallallahu alaihi wasallam har nämnt i hadith Jibril att det finns när Jibril frågade honom vad är iman, då sa han iman att tro på Allah, att tro på änglarna, att tro på böckerna, att tro på domedagen, att tro på ödet, det goda och det onda av det. Så idag ska vi prata om domedagen. Och tron på domedagen som ulama har delat den, det gäller allt som vi inte ser egentligen. Eftersom domedagen är någonting som är vad dolt. Alladhina yu'minuna bil-ghayb. Så Allah subhanahu wa ta'ala har nämnt i Koranen, han säger en del av de troendes egenskap, det är att de tror på det dolda. Och domedagen är en dold faktum. Det är ingenting som vi lever i, utan det är någonting som man vet efter sin död. Så vi kommer att prata om det idag inshallah. När man säger tron på domedagen, då gäller det från döden tills att man hamnar i paradiset eller de icke-troende hamnar i elden. Så tron på domedagen, det går ifrån döden tills ändamålet paradiset eller wal'iyadhu billah, helvetet. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen i surat al-Baqara, vers 4, والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون och de som tror på det som har uppenbarats för dig och på det som har uppenbarats för din tid och som har förvisning att det eviga om det eviga livet så och då och som har förvisning att det eviga livet väntar. Att det eviga livet väntar. Nej. Så man tror på Allah subhanahu wa ta'ala. Man tror på domedagens tecken. Alladhina yu'minuna bil-ghayb. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka. Wa ma unzila min qablika. Wa bil-akhirati hum yuqinun. Och akhira betyder det som vi kommer möta efter varandra. Och inshallah vi kommer prata i detalj om det. Att Allah subhanahu wa ta'ala har förvarat kunskapen om domedagen för sig själv. Ha? Allah subhanahu wa ta'ala har inte meddelat om domedagen när den sker för någon. En del av det som Allah subhanahu wa ta'ala har talat om för oss, att han inte gjorde det känt för oss, det är tron på vad? På domedagen. Vem är brodern som sitter där? Salam alaikum, kom. Bismillah. Nej. Så Allah subhanahu wa ta'ala säger inna allaha indahu ilmu sa'a. Det är Gud som har kunskap om den yttersta stunden. Det här är surat Luqman, vers 34. Det är bara Gud som har kunskap om den yttersta stunden. Och när det gäller domedagen, bröder och systrar som hör oss, profeten sallallahu alaihi wasallam, Allah har meddelat för oss tecken som händer före den. Domedagen. Det finns tecken som händer före att den sker. Som att Allah subhanahu wa ta'ala har sagt till dig, jag kommer göra det dolt för dig. Jag kommer inte visa dig när det sker. Men jag ska ge dig chans om att du ska försöka fatta när det är nära genom att jag ska ge dig olika tecken. Som vad? När vi har hört om Laylat al-Qadr. Laylat al-Qadr. Den som är bättre än 1000 månader. Eller? Laylat al-Qadr. Har Allah subhanahu wa ta'ala lämnat det så? Eller har vi vet att det är i Ramadan? Det är Ramadan. Och när är Ramadan? 10 sista. När är Ramadan? I de 10 sista är Ramadan. Så Allah subhanahu wa ta'ala har inte gett oss exakt vilken dag det är.
som är domedagen, men Allah subhanahu wa ta'ala har gett oss kännedom om att den här Laylat al-Qadr, den finns i Ramadan och den finns i de 10 sista, och som ulama säger, den finns i de udda dagarna. Okej? 21, 23, 25, 27, 29. Så detta betyder vad? Att yani, vi vet någorlunda ungefär när det kan ske, Laylat al-Qadr. Dummedagen, Allah subhanahu wa ta'ala har också gett oss tecken. Och vi ska nämna några av dessa tecken. Dessa tecken delas i två delar. En del av dessa tecken, det är stora, små tecken. Vad betyder små tecken? Små tecken betyder saker som kan hända i det vardagliga. Någonting som händer och det är bevis på att aha, det här är en domedagstecken. De stora tecknen, det är oftast starten inför domedagen. Inledning till domedagen. Och profeten sallallahu alaihi wasallam har förklarat till oss att de små tecken, de kan ske på långa avstånd. Men de stora tecken, när en av dem händer, så händer det som att de faller efter varandra. Alhamdulillah. Det faller väldigt snabbt efter varandra. Om vi ska nämna några av de små tecken. Och jag vill att ni ska själva tänka, har det hänt eller inte hänt? Så vi ska märka hur nära domedagen. Det första är att Allah har sänt profeten. Det är en av de små tecken. Att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam är sänd. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, Bu'istu bayna yadi sa'a kahatayn. Hadisen profeten sallallahu alaihi wasallam säger, jag har blivit sänd inför domedagen som dessa två. Yani mellan hans tid och mellan akhira är så nära. Ha? Mellan hans tid och mellan akhira är så nära. En annan tecken, profeten sallallahu alaihi wasallam, att han är den sista sändebudet. Sista. Det är som att någon säger till dig, det här är din sista chans. Vad betyder det? Efteråt kommer du få en till chans? Nej, profeten sallallahu alaihi wasallam är den sista sändebudet. Tredje tecknet, hans död. Profeten sallallahu alaihi wasallam, hans död. En gång han sa till sahaba, i'dud bayna yadi sa'a mawti, och så började han nämna massor av saker. Så han sa, räkna inför domedagen min död. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger det. Fjärde saken, Bayt al-Maqdis, att man öppnar Jerusalem. Eller Quds. Och det hände under vem? Umars tid. Radiyallahu anhu. Det här var också en av domedagens små tecken. Zuhur al-fitan. Att det börjar komma upp i umman saker som inte har varit innan. Skamlösa saker. Som vad? Nej, inte det. Fitan kan vara till exempel nakenhet och folk börjar göra haram lätt och sådana saker. Det är fitna. Okej? Okay? Och detta ser vi att det finns. Yani. Ittiba'a sunan al-madiya. Att man följer de förra folket i deras fotspår. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa al-qudwati bil-qudwa. Så de frågade honom, ya Rasulullah, al-yahud wa al-nasara. Så profeten sa, wa man innas idhan. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han sa i hadisen, ni kommer följa de före er steg för steg. Så sahaba sa till honom, profeten, menar de kristna och de judarna? Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, och vem är folket annars? Och vem är folket annars? Yani att följa dem i fotspår. Och detta ser vi också väldigt yani lätt hur många muslimer nu för tiden, till och med namnet, det har gått så långt till namnet. Det finns bröder som heter Muhammad, som heter Ahmed, som heter Mustafa, som heter fina namn. Så de vill kallas för vad? James. Han heter Muhammad, han säger heter Mo, som brodern sa. Ha? Han heter Fuad, han kallar sig för Fuji. Ha? Wallahi, det är sant. Nej.
De är inte smeknamn, de vill kallas så. Till exempel, han heter Mohammed. Han tar bort alla bokstäver och säger MD. Mohammed och MD. Bara för att du vet kuffar kallar sig för CJ, CJ. Så de kallar sig MG. Ha? Det finns så. Och detta är bevis på vad? Det här är ingenting ifrån islam. Det här är bevis att man följer folket som är innan oss. Naam. Khuruj ad-dajjalin. Att det kommer att komma upp i umman folk som påstår att de är vad? Att de är profeter. Dajjalin. 30 stycken. Det hände en gång han, Musaylim al-Kadhab. Ni vet Musaylim al-Kadhab? Han har en historia med Amr ibn al-As. En gång Amr ibn al-As träffade Musaylima innan islam. Innan islam. Så Musaylima sa till Amr. Som ni vet, Amr ibn al-As, det är han som skickades till Abyssinien från Quraysh. Och han var en man som är klok. Så Quraysh, han var, man kan säga han var en ambassadör. Han var en, vad ska man säga? Representant. Han var en som åker ut till olika folk och slag och pratar och så om Quraysh. Så han träffade Musaylim al-Kazzab. Så Musaylima sa till honom, och det här är skrivet i historien. Musaylima sa, Muhammad, han kommer med Quran, ja Amr. Så Amr sa ja. Så han sa, okej, men lyssna på det som jag har kommit med. Lyssna på det som jag har kommit med. Så han sa till honom, okej, gör, varsågod. Så han sa, ya wabr, dhailuka tawil, wa anfuka qasir. Och han började nämna massor med sånt här ord som passar inte. Han vill säga som den här, du vet, som inna surat al-fil. Surat al-fil. Alam tara fa'arafika ashab al-fil. Alam ja'al kajdan fi tadlil. Så han vill härma. Så en sheikh, som en sheikh, jag har inte läst det, men jag har lyssnat av en sheikh, han berättar. Han säger att en av det som han kom med, inna a'atinaka tuffaha, fasalli li rabbika vartaha, inna hayataka battaha. Katastrof. Han vill säga inna a'atinaka al-kawthar, han vill härma. Han vill hemma, så han säger, inna a'atinaka tuffaha, vi har gjort tuffaha till dig. Så be till din herre och vila. Vartaha, inna hayataka battaha, ditt liv är... Mashallah, fint. Så Amr säger, wallahi, innaka la ta'lam, anni a'lam, annaka kadib. Det här var innan islam. Innan islam, innan Amr kom inte islam. Varför? För att araberna, de visste Quran var inte lik. När de hörde Quran, de visste det här inte från en människa. Men en som pratar om tuffah, och en som pratar om så här, ha? ارتاح ومش عارف ايش نعم يعني دي اوت بريتر دي اوت بريتس يعني ابن كثير كاتاستروف ام هان مان دي اوت بريتس ات هان هان ترفا دي ان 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 كيفينا فور اليمن هم بوستو لوكس ات هم فار ان بروفيت هم بوستو ات هم فار ان بروفيت سو هم تنك تكريجا مهنم سو سو انت هني وافر كان فينتي. Varför kan vi inte göra så att det blir vi gör en gemensam grej istället för att vi ska kriga. Jag är profet och du är profet. Så han var shaitan, så han klädde sig fint. Han klädde sig fint. Och han gjorde jättefin parfym på sig. Så här. Och han var vältalig. Så kom han in till hennes schema. Och han började prata lite, som man säger, snuskprat. Så hon sa till hennes soldater, ni behöver inte bedor idag. Hon stängde dörr för dem. Och hade det inte varit att jag är lite blyg, jag hade berättat om han här mannen, vad han gör och så. Men vi går vidare. Ni förstår efter parfym. Så i alla fall. Efter det, så en del av de tecken som kommer komma ut, det är att folk ljuger om profetens hadith. Detta är en del av de dagens små tecken. الكذب على رسول الله بروفيت صلى الله عليه وسلم سير من كذب علي متعمدا فليتبوأ
maq'aduhu minan nar. Profet sallallahu alaihi wasallam säger, den som ljuger om mig medvetet, han ska bädda för sig själv i Jahannam. Han ska garantera för sig själv Jahannam. Förbered sig. Wal'iyadu billah. Ha? لا لا التوبة طبعا تجب بما قبله يعني الإنسان اللي ما يتوب يعني تنتي سبحان الله دي فينس الشيخ إيبتن هامبرتر أم من صنبريكا دي يوغا أفتا يوغا أفتا واري قم دم صوتي لهنم هنسويا كان دم فتوى ألدريك هنسير لا أعلم ألدريك يسير يا فيت انت هن كان ألد Så en gång, det kom ungdomar och alla de har kunskap. De sa idag, medan han sitter i sin dörs, vi ska skämma ut honom. Det här berättade Sheikh Mohammed Hassan, vår sheikh, Allah hafiz Allah. Han säger, en gång, de hämtade ett namn. Det här namnet var blandad av deras namn, alltså ett bokstav från honom. Initial. Ett bokstav från honom. Ha? Initial bokstav från honom. Så de samlade ett namn som heter Khinfishar. Och det här Khinfishar är inget ord egentligen. Så de sa, Sheikh, vi har ett ord. Han sa, varsågod. De sa, vad är Khinfishar? Han sa, ha? Al-Khinfishar. Han sa, ja. Listen, ja. Nabtun tayyib al-ra'iha. Det är en växt som har god lukt. Yanbutu fi aqsa al-Yaman. Vem ska gå leta aqsa al-Yaman? Yaman är berg. Du vet, Yaman är bara berg. Vem ska gå leta i Yaman? Jag har varit i Yemen. Yemen, när de åker ibland utanför Sanaa, när de åker i den där deras vägar, wallahi, när de kollar bak bilen, de ser vägen som en tråd nästan. Det är berg, de tråd. De tänker, ska vi till Himalaya eller vad? Ja, det är väldigt mycket berget. Så han säger, Yanbutu fi aqsa al-Yaman. Han valde, kolla vilket ställe. Sen han säger, walaqad qala sha'iru al-Yaman al-Azim. Han sa inte hans namn, bas al-Azim. Han säger, och den kända diktaren i Yemen säger, لقد عقدت محبتكم فؤادي. شوف السرعة البديهة, شيطان هذا. Han säger, لقد عقدت محبتكم فؤادي كما عقد الحليب الخنفشار. يعني när djuren äter den här, växten, deras mjölk blir mycket. Kolla hur, yani, subhanallah. Sen så han, وَلَقَدْ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ Så de sa, stopp där. De sa, stopp din lögnare. De har ljugit om alla de här, de ska inte ljuga om vem? Om profeten sallallahu alaihi wasallam. Så det här är en av dem i dagens tecken. Att folk ljuger om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och påstår saker som egentligen är inte från hans tal eller det han har sagt. En av dem i dagens tecken, rafd sunnah. Att förneka sunnah. Att förneka profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sett. Att börja säga det räcker bara med Koranen. Och vi har den här sekten. Det finns även i Egypten en sekt, de kallas för Koraniyun. Koraniyun. Vad är det de gör? De säger vi tror bara på Koranen. Tab sunnah ya ibadallah. Nej, de tror inte på sunnah. Och detta är en del av dem i dagens tecken. I Sverige också. Det finns. Ja, det finns. De finns överallt. De är en del av domedagens tecken, subhanallah. En annan tecken som är domedagens tecken, lögn. Att lögn sprider sig. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, "Sayati 'ala an-nas sininun khadda'at." Det kommer år som är luriga. Yusaddaq al-kadhib wa yu'taman al-kha'in wa yukhawwan al-amin. För det kommer ett år som är väldigt luriga. Han som är lögnaren blir den som talar sanning. Och han som talar sanning, folk tror att han är lögnaren. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger, وَلَا يَزَالُ الرَّجُلْ يَكْذِبْ وَيَتَحَرَّ الْكَذِبْ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّابًا وَلَا يَعْزِبِ اللَّهِ. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, en man ljuger
och fortsätter att söka lögner tills han skrivs hos Allah lögnare. Tills det blir khalas, det blir hans sit i sama, hans tecken i sama lögnare. Det här är en av de värsta, subhanallah, sakerna. وعدم التثبت في نقل الاخبار وات ان ديل اوف دوم دونس تكن اكسو ات مان انت نوغا اوم ات ميدلا فيدر ان هندلسه البروفيت صلى الله عليه وسلم سير قلت يا نمر هار يا هوبس ما الله سيل ات اسكا كوم هوك حديثنا سنتيل هور ده يا هوبس ده ان شاء الله البروفيت صلى الله عليه وسلم سير ان حديث كفى بالمرء اثما ان يحدث بكل ما يسمع. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, det räcker av synd för personen att han ska tala om allt som han hör. Och en del av dem i dagens tecken, så fort du hör någonting, direkt du meddelar. Tathabbat. Ha? Först kolla. Först kolla. Ha? Ya ayyuha alladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in, tabayyanu. Tathabbatu, fatabayyanu. أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. So the deal of true and against God at man ska vara en som är säker. Inte så fort man hör någonting nästan som att man vill sprida riktigt, a'udhu billah. Som att man vill sprida riktigt om en person. Och detta är, a'udhu billah, en av alamat al-sa'a. En av dem i dagens små tecken. Fortfarande vi är små. När vi kommer till de stora, jag ska säga till er. Okej? En del av dem i dagens tecken att kunskapen dör ut. Kunskapen dör ut. Ha? Ulema. Tallahi marraziyatu faqdu malin. Wala shatun tamutu. Wala ba'iru. Walakinna arraziyatu faqdu fadzin. Yamutu bimautihi khalqun kathir. Man säger så här om ulema. Yani verkligen vid Allah. Förlusten. Det är inte att man förlorar pengar. Och det är inte att man förlorar en get eller man förlorar en kamel. Ha? Alltså man förlorar någonting man har. Walakinna arraziya, men det som verkligen skadar eller det som verkligen gör ont, faqdu fadhin, att man förlorar en alim, en person som är påverkande. Yamutu bimautihi khalqun kathiru. När han dör, många människor dör med, yani hans kunskap gör att många dör med honom. Alltså många förlorar av den här kunskapen som han har. Det är därför en av Sheikh Mohammed Salih ibn Usaymins elever, rahmatullahi alayh, när Sheikh Mohammed dog, ibn Usaymin, vad sa han? Tuwfiya til amalu ba'da Muhammadin. Hans elev säger, mina drömmar har dött efter Muhammed. För att din stor alim, han hade förväntningar att lära sig hos honom och lära sig hos honom och lära sig hos honom. Ha? Men han dog, rahimahullah. Så en av hans elever säger i en khutba, han säger, tuwfiya til amalu ba'da Muhammadin. Han säger, yani, mina amal, min förväntningar, min hopp att i framtiden om ilm, om kunskap, har dött efter hans död. Därför, subhanallah, Sheikh Muhammad sallallahu alaihi wasallam och dessa ulama, deras död är stor. Sheikh Muhammad Nasr al-Din Albani. Tänk till hur mycket hadith han har rättat till umman. Hur många hadith man har rättat till umman. Hur många finns som honom idag? Inte en enda. Inte en enda i hans klass. I hans klass finns inte en enda. Naam. Det är därför, subhanallah, det här är verkligen stor sak. Att en sån person dör, rahmatullahi alaihim, och Allah samlar oss med dem i paradiset. En del av dem i dagens tecken att okunniga blir många. Okunskap. Kolla till exempel. Du går in i en masjid. Du går in i en masjid. Barakallah fik. Ma Allah yadhi khutit for dig också. Sahaba radiyallahu anhum. Om vi kollar på deras mujtama'. Vilka var det? Det var Umar, Abu Bakr, Uthman, Ali, Talha, Zubair, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Talha ibn Ubaidillah. Alla de här sahaba, de var, yani, hela masjid de var ulema. Hela masjid var ulema. Tabi'in, Ahmed ibn Hanbal och Sufyan ibn Uyayna,
Och alla de i deras klass. Men nu för tiden, nu för tiden, vad händer om imamen inte kommer till Tarawih? Vad händer? Vem tar hans plats? Vad händer om imamen inte kommer till khutba? Vem tar hans plats? Så detta är bevis på vad? Bevis på brist på kunskap. Bland umman. Bland umman. Och detta är domedagens tecken. Wa la hawla la quwwata illa billah. Zahabu salihin. Att de rättfärdiga börjar dör ut. Det är en av domedagens tecken. De rättfärdiga börjar dör ut. Det är därför man brukar säga på arabiska: alayka salamullahi dahran fa innani ra'aytul karim al-hurra laysa lahu umru. يعني ofta subhanallah i tarikh, om ni kollar i historien, så märker ni många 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 av de stora, يعني som har varit mycket påverkande umma, deras liv har inte varit så långt. Mu'adh ibn Jabal, sayyid al-ulama yawm al-qiyama, ha, dog 28 år. Många av dessa sahaba, han som Allahs arsh skakade för honom, Sa'd ibn Mu'adh, dog som 37 år. Imam Nawawi, som idag vi säger Nawawi, 40 Nawawi, Riyad al-Salihin, Nawawi, ha? Nawawi dog 40 år. Nawawi dog som 40 år. Ibn Taymiyyah, alla säger Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam. Ibn Taymiyyah var mindre än 40 år när han dog. Mindre än 40 år. 37, 36. Ha? Så detta är bevis, subhanallah, att många av de rättfärdiga i umma dör ut. Och det här betyder inte, wal'iyazu billah, att en äldre person ska känna jag inte salih. Nej, det är inte så. Profeten säger khayrukum man tala umru wa hasuna amalu. Profeten säger den bästa av er, det är han som hans liv blir lång och hans handlingar är också goda. Men vi säger, det är en del av dem i dagens tecken, att de börjar dö i antal. Rättfärdiga dö i antal. Dör. Och de blir få, som salt i maten. Yani. En av dem i dagens tecken, att islams delar börjar tappas del för del. Som vad? Profeten sallallahu alaihi wasallam säger i en hadith: أول ما ينقض من الدين أول عروة الخشوع. أول ما يذهب الخشوع الصلاة. شوف سبحان الله, شوف الحكمة هذه. أول شيء يذهب الخشوع وآخر شيء الصلاة. دي فشتة كنيتت إذن ها الرنون إذن ها الدين سمتبس خشوع koncentration i salah. Och det sista i salah, själva salah, är sista tecken som folk lämnar. Men det första tecken är khushu'. Och det här är domedagens tecken, när folk börjar tappa bit för bit. Ha? Det var khushu', ni Allahu a'lam, var vi ligger någonstans. En av domedagens tecken, det är att de andra nationerna börjar börja invadera muslimerna. Ha? Vad säger Muhammad Iqbal? Inni tazakkartu wa dhikra mu'arriqatan majdan talidan bi aidina adha'nahu. Annat tajahta ila al-islami min baladin tajidhu kattair maqsusan janahahu. Yani ni för tiden islam, de kollar i väst, de kollar nyheter, öppna jazira. Hur många gånger brukar de höra andra platser där folk dör i muslimska länder? Du kanske hör en tsunami i en plats, eller hur? Du hör en jordbävning i en plats. Men vill du kolla krig och problem, oftast det var det hos oss. Yani, många börjar tycka att muslimernas blod är billig. Och detta är domedagens tecken. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger i hadisen: yushak an tada'a alaykum al-umam كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. يعني دي نستن هلبو بلي أت ألا نتخونر سملا سي
mot er så som man samlar sig mot en matfat. Matfat. Vem har delat muslimska världen? Fanns det förut så? Fanns det de här gränserna? Är det inte Saikisviko? Alla de var ett land. Men de satt och gjorde sina... Här är gränsen till Masr och Sudan och till så och till den. Linjal. Det är som en mat. Förstår du? Så detta är en domedagens tecken. Att folk börjar samla sig för att yani, dela på muslimska biten. En av domedagens tecken, främlingskap. Främlingskap. Prophet sallallahu alaihi wasallam säger, bada al-islamu ghariban och säger, fatuba lil-ghuraba. Islam har börjat som en främling och ska återvända som en främling. Så goda nyheter till dem som är främlingarna. Prophet sallallahu alaihi wasallam säger, bröder, som nyhet, yani bushara lana, ajr al-wahid minna. En av oss, hans belöning, som 40 av sahaba. Som 50 eller 40. Så de sa till profeten, en sa av dem, ja Rasulallah. Profeten sa, bel minkum, av er. Så om du verkligen håller dig vid din religion nu, din ajr är azim hos Allah subhanahu wa ta'ala. En av dem i dagens tecken, kathratul qatl. Folk dör mycket i antal. Folk dör mycket i antal. I Irak 1,5 miljon. I Syrien bara barnen i UN, de säger bara barnen i Syrien som har blivit mellan bortförda och döda och handikappa ungefär 1 miljon. I två år. Så det här är vad? Det här är bara barn, det är inte vuxna. Så det här är vad? Det här är verkligen sadaqa Rasulullah. Kathratul maut. Yani, hur många dog i sahabas tid? Om vi tänker till exempel Mu'ta. Slaget Mu'ta. Romarriket var 100 eller 250 000 och sahaba var 30 000. Vet ni hur många sahabi dog? 17 stycken. Baraka, ya jama'a. Innas hadol kan ma'adin. Baraka. Rubb miljon. 250 000 möter 30 000. Och hur många där av de 30 000? 17 stycken. Allahu Akbar. 17 stycken. Naam. Sahaba, de baraka i deras... Yani, så tänkte jag, 30 mot 250 000. Det är inte ens någonting logiskt. Yani, om man tänker efter, men det är Allah subhanahu wa ta'ala. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, en av dem i dagens tecken, att personen önskar sig döden av prövning. من شدة الابتلاء يتمنى الرجل الموت هذا من علامات الساعة الصغرى ابتلاء هنيور فتن هنيور زنا هنيور سو سهنيور توبة سهنيور سو سهنسير يا انسك يا بدود انسك يا فسو يا يد انت سو يا انسك يا سو انت سو بقرنو فتنة هن انسك هن فاين تيدن تيدن هن انسك هن دير وديت اروكسو اين اوف دوم ميدالين ستيكن حديث سير تيلس من انسك سي دن بيغراف هذا hans plats. Man önskar sig den som är begraven att man ska vara i hans plats. En av domedagens tecken, den plötsliga döden. Plötslig död. Bedum muqaddimat. Att man dör plötsligt. Och som ni vet, min alamat husn al-khatima, som det återberättas, al-maut bi'araq al-jabin. Prophet sallallahu alaihi wasallam säger till oss, vi betyder som hadisen, en av tecknen på att personen har fått en bra död, det är när han dör med sjukdom, med svårighet. När han dör med svårighet. Yani han blir prövad med sjukdom, han blir prövad. Ajr, Allah rena honom. Sen han dör. Det är en av alamat husn al-khatima. Eller vissa ulama förklarar det också, al-maut bi'araq al-jabin, det är när han dör och han blir svettig, det kommer svett från honom här medan han dör, att han blir svettig här. De säger det här är också betydelse. Det här är betydelse. Men som profet Salasam säger det här, som vi har ett tecken på domedagens, yani, tecken, det är att man dör plötsligt. En han går in i bilen. Okej, jag ska hem. Salam alaikum.
Ha? Vi säger inte att varje person som dör så det är så khatima. Vi säger inte så. Men vi säger domedagens tecken, dina folk dör mycket så. Mycket, plötsligt så här. En av domedagens tecken att sjukdomar och ljudbehövningar börjar bli mycket. Vanlig sak, hela tiden. Ljudbehövning. Hela tiden nya sjukdomar. Ha? Hela tiden nya sjukdomar och ljudbehövning. En av domedagens tecken, män blir få och kvinnor blir många. En av domedagens tecken att kvinnorna börja klä sig naket fast de tror att de är påklädda. Professor Allah som säger Sinfan min ummati min ahli nar lam arahuma. Ta'arafu lish ma ra'ahum? Varför har profeten inte sett dem? Professor Allah som säger två typer av dem i Jahannam, jag har inte sett dem. Varför? Jihad. Ashan tisha. Varför har inte sett dem? اسم الجاهل يا رجل انت صاحي هو نايم اجهد شوف هو بيدافع عنك عشان تركماني زيك صنفان من اهل النار لم اراهما رجال يمسكون باذناب البقر بصيات مثل أذناب البقر يضربون بها الناس ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنام البخت بروفيتن سير إلعنوهن فإنهن ملعونات varför de två typerna بروفيتن سير jag har inte sett dem bara gissa vi gör diskussion bara Ali då För deras situation är så visst. Li'izam azabhum och li'izam sha'nhum hadar. Deras situation är så visst att profeten sallallahu alaihi wasallam har skyddat sig själv. Han såg inte dem. De som torterar människor och de kvinnorna som egentligen nakna men de tror de är påklädda. Yani kanske ni för tiden om hon går jättetajt och hon går bara med den där uppe om en man skulle göra så hon skulle göra en örfil men hon är naken. Professor Rasim säger den typen il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Det är la'na på dem från Allah subhanahu wa ta'ala. Men såklart inte individuellt, den gruppen. Sen det kan vara, och jag tog Allah ala man jag kär. Vem som helst av dem kan göra tauba. Men den gruppen är en grupp som är la'na på dem. Professor Al-Aslam säger en av dem i dagens tecken att zina blir någonting väldigt öppet. Zina blir öppet. Ni vet Safiya radiallahu anha زوجة أبو سفيان أنت صفية هند بنت عتبة رضي الله عنها هند بنت عتبة رضي الله عنها نهونكم في مكة بعد عام الفتح وهنكم فرت بيور بيعة بروفيت إنسفارة لفتت أم إسلام سوسو بروفيت صلى الله عليه وسلم وعلى ألا تزنين وكنسكين تيارة زينة سوهم ليف حكت هنسو يا رسول الله أو تزني الحرة Kan en kvinna som är fri gör hon sånt? Gör hon zina? Så det var någonting otänkbart för de där kvinnorna. Ha? Men zina ni för tiden har blivit någonting? Något stort ni för tiden. Ha? Det finns folk som har sagt ungdomar som kommer till våra dros som har sagt att de har sett på gatan. På festivaler och sådant de har sett. Så ni får tiden, det har gått så långt att folk gör nästan sånt öppet.
En av dem idag tecken riba. Riba, ränta. Till och med det finns en hadis, profeten sallallahu alaihi wasallam säger, det kommer komma en tid, den som inte äter riba, han kommer beröras av den. Ja, han äter inte den. Men det kommer lite indirekt. Som vad? Som ulama säger, om du har pengar och du vet att den här banken använder riba, undvik att lägga dina pengar i den. Undvik. Så försök lägga dina pengar annanstans eller lägg dem, gör någonting, men lägg inte dem där. Så det här är nästan som den här att du rör dig. Riba. Nej. En av dem i dagens tecken, daya'ul amana. Att amana, att kunna lita på folk, det finns inte. Wallahi, hur många gånger har man sett. Jag är inte så gammal, jag är 30 år. Men jag har sett, wallahi, i den här tiden av da'wa som jag har varit i da'wa, jag har sett många gånger sådana problem. Och jag fattar inte, må Allah skydda oss och skydda er. Jag fattar inte hur människor kan göra så. En person äter en annan människas hack och han sover gott. Och han tänker inte på det. Ja, rajul. Imam Ahmed säger ad-dain, ad-dain. Inte att du äter haram, dain, bara att du lånar. Imam Ahmed säger zullun fin nahar wa hammun fin lejl. Zullan, när du gör dain, om inte du verkligen behöver det, det känns i att du säger till en person låna mig. Och att du ska sova och du tänker på att wallahi fulan, han behöver dain från mig, detta är också bekymmer. Imam Ahmed säger att dainu zullum fin nahar och hammun fin lejl. Dain. Och det är tillåtet och det är halal. Och vad säger vi om äklig haram? En som äter haram från folk och det är som ingenting. Waliyazubillah. Han vet att han har ätit folkets hack. Och det är som ingenting. Det här är katastrof. Må Allah skydda oss och skydda er. En av dem i dagens tecken, att den som blir ansvarig för en sak, han inte är kapabel till den. Han inte är kapabel till den. Yani en person, de gör honom, vi säger till exempel att man har en grupp människor som ska vara ansvariga för ett projekt. Det finns en, han har en stark personlighet. Yani han tränger sig fram. Så han får ansvar. Men egentligen det finns i den gruppen en annan som är 100 gånger värd mer än honom den här positionen. Och det här är dom i dagens tecken. Ha? An yu'ta al-amr ila ghayr ahli. Det är därför profeten sallallahu alaihi wasallam säger wa yantiqu fi an-nas ar-ruwaybida. Qila wa man ruwaybida ya Rasulullah? Qala ar-rajul at-tafih yatakallamu fi amr al-amma. Och att det kommer en tid då han som är ruwaybida tar hand om folket och talar i folket. Så sahaba säger, vad är ruwaybida ya Rasulullah? Profeten säger, ruwaybida, det är en som en man som är ingenting. En som är ingenting, han får ansvar om umman. Har ni sett de här som har varit innan? Qazafi och de här? Ha? Wallahi, de är en värld och människor är en annan värld. Jag kommer ihåg en gång de pratade med honom. De pratade med en reporter. Hon frågade honom om oljan. Han pratade om zira'a. Så hon försöker rädda situationer. Så hon pratade om zira'a. Han går tillbaka till oljan. Ha? Wallahi, i Al-Jazeera, jag hörde honom säga en gång. Han säger demokrati. Demokrati, hadi kalima aslaha arabia. Alltså. Så de sa till honom, hur i Al-Jazeera? Han säger demokrati, yani zu'ama al-karasi. Majnun. Demokrati kun. Han gal demokrati, yani demokrati. Och demokrati, yani zu'ama al-karasi. Al-sahafi قاعد يضحك. والله العظيم.
حاجة عجيبة يا أخي. جبتوه منين ده يا عم التلميذ؟ نعم. هنصير إنجون قذافي، هنصير إي تي في الجزيرة، هنصير ديمقراطية دي ينتلقن أرابسكو دي انتنس أرابسكو نستانس دي دار لاتين. سنصير ديمقراطية دي بتيدر ديمو كراسي ديمو ستولر فأرابسكا كراسي بتيد ستولر سنصوهان ديمو ستولر دي بتيدر ليدر أفر ستولر ليدر أفر ستولر وفيك هن دنهار وفيك هن دنهار دنهار يعني في كلارين من فيت ألدر يعني وهنهار هنسك وأنس فارج يعني في ستور جروب أف أمان يعني ولا حول ولا قوة إلا بالله. Now, en av de dagens tecken som professor Aslan säger, det är att de människorna som är låga blir högre än de som egentligen är höga. Vad betyder det? Yani, de kollar en person som har ilm, som har kunskap, som är värdefull, en som Sheikh Al-Albani rahimahullah. Det hände en situation där Sheikh Al-Albani blev en gång kastad ifrån Saudiarabien. Kastad ut från landet. Bara för att han sa vad? Rahimahullah. Bara för att han kritiserade Zakhrafat al-Masajid. Och hade min alamat i sa'a. Han kritiserade att man ska, varför man lägger så mycket pengar på att göra moskén nästan som en museum. Så mycket tecken och så. Där, så han sa det här ifrån domedagens tecken. Så folk kastade honom ifrån landet. Så det återberättas att Sheikh Ibn Baz rahimahullah, han grät, han är blind, vet. Så han pratade om, så till honom, det här är så en stor prins. Så han grät framför honom. Han sa, de har kastat ut Sheikh Muhammad Nasrud Albani. Så han är andra, han säger, vem? Muhammad, vem är Sheikh? Vem är Muhammad Nasrud Albani? Han vet inte vem Muhammad Nasrud Albani. Nej. Så folk har blivit yani den som är låg, yani om du frågar nu, om du frågar många av våra ungdomar, vad är Muhammad Nasruddin Albani? Vad är hans historia? Vad har han gjort, den här mannen? Vad har han gjort för umman? Wallahi, jag vet, många kommer inte svara. Men om du frågar dem om Messi, de frågar Messi, de frågar om Ronaldo, Dinho, jag vet inte vad. Om du frågar om de här, han kanske säger till dig var, vilken klubb han började, han gick till vilken klubb, och sen de köpte honom, och sen de köpte honom, och så vidare. Mm. Det är därför vissa shiukh säger, i våran tid finns det folk som deras fötter väger mer än hjärnan. Det är sant. Varför? För att en alim, en person som är alim, kunskap, ilm, man vet inget om honom. Och en som bara spelar fotboll, han bara gör så här med fötterna. Han blir känd. Ha? Och detta är vad? Detta är en av domedagens tecken. En av dem i dagens tecken, Zakhrafat al-Masajid, som vi sa, att moskéerna, folk börjar ändra för mycket i Masajid. Och en av dem i dagens tecken, och detta är någonting som man ser bland många bröder, Taslim al-Khassa. Profeten säger, Taslim al-Khassa. Vad betyder Taslim al-Khassa? Sahaba brukar gå ner till marknad. Varför? Bara för att hälsa på muslimer. En gång en sahabi, han tog med sig en ung man. Han sa, kom, vi går ner till marknaden. Så de gick. Så han säger, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum, akhi. Salamu alaikum. Tills han gick förbi, han gick ut. Så den här unga pojken, han sa, vad är det vi har gjort? Han sa, vad har du inte märkt vad vi har gjort? Nej. Jag hälsade våra bröder, vi gick in, vi hälsade alla de här muslimerna, vi gick ut. Det här är vad vi har gjort. Och en av dem i dagens tecken, att man börjar hälsa bara på dem man känner. Yani, det kommer en bror, de vet att han här är muslim, men de har inte kontakt med honom. Så det gör så. Willis. De vänder din man.
Ha? Det var mig när jag var i Libanon. Ja. Jag ser salam en del som kollar. Jag känner inte till dig. Så han. Jag känner inte mig. De säger, de är muslimer, men de svarar inte med alaikum. Kunt musallah? الناس تغير فولك واندرنس يعني ات انت هلسا بو الله ديت ار والعياذ بالله ان اوف ذا ميدوغ ستيكن مانسكا هلسا بو الله الله دينا برادر دينا الله دينا برادر الله دي إلسكا دوم Det ska inte vara så här att bara, wallahi al-azim, det här har hänt. Wallahi al-azim, en gång jag var i en stor klädaffär. En stor klädaffär. Det kom in en kille, en bror, han är muslim. Men jag vet inte, kanske han såg mig så han skäms eller något. För han är en vanlig kille. Kanske han såg mig så han tänkte, jag vill inte hälsa på honom, jag vet inte. Så han kom in, han såg mig. Han sa på arabiska sin fru, jalla. Han såg oss, han kom in så han sa jalla. Jag tänkte, subhanallah, jag har visst haga. Men de vill inte hälsa. Kanske han såg mig så han tänkte, jag vill inte känna någonting. Men i alla fall, vissa folk är så. Yani, de hälsar inte på alla. Men egentligen, en av dem i dagens tecken, det är det här. Eller man gör vad... Eller man gör vad? Man kommer också i en mujtama. Folk sitter samlad. Så man säger, salam alaikum azzat. Bara en. Det här är en av de dagstecken. Varför hälsar man inte på alla? Nah. I två fall. Eller tre fall kan man göra så. Men om någon kommer hälsa. En äldre. Det finns en äldre man. En som Sheikh Ahmad eller bröderna. Han sitter bland yngre. Ja, de sitter med honom, Sami och så, bröderna. De är lite yngre. Så han sitter. Så man säger, salam alaikum, Ustaz Ahmad. Så man säger, salam alaikum, bröder. Varför? Som respekt för? En äldre. För profet sallallahu alaihi wasallam säger, leysa minna man lam yuqir kabirana. Tawqir. Naam. Inna min ijlalillah ikram di shaybat al-muslim. Wallahi islam yuqir. En av Allahs ijlal, en av att Allah, att man upphöjer Allah, det är att man visar ikram mot den som har fått vitvår i islam. Kolla subhanallah, här i islam jämför med andra. Andra, yani, kolla bara på andra folk. När en person blir äldre, blir svag, de yani, glömmer honom. I islam, när en person, ju äldre han blir, ju mer värdefull han blir. Han blir värdefull, han blir äldre, han blir, man måste respektera honom mer. Man lyssnar på honom för att ha mer erfarenhet. Man tänker inte på honom som att han är äldre och han är inte för en tid och han har missat. Nej. Nah. Så en av dem i dagens tecken att man hälsar bara på vem? Taslim al-khasa. Förutom jag sa inte de tre. Om det är en äldre man, om det är en äldre man, om det är en alim. Det kommer in, det finns en alim. Så du säger assalamu alaikum sheikh till honom och sen du hälsar på alla andra. Du säger assalamu alaikum. Eller om det är som föräldrar. Pappa. Ha? Assalamu alaikum pappa. Sen du säger assalamu alaikum till alla andra. Det är tre fall du kan göra att du hälsar på en person så. Men inte att du kommer in, du känner Ahmed, du känner inte de andra. Säg assalamu alaikum Ahmed. Bara. Det här är fel. Nej. En av dem i dagens tecken, shahadat al-zur. Shahadat al-zur. I Egypten hos oss, det finns det här, en han sitter utanför mahkaman. Är shahid. Är det sant? Vill du ha vittne? Han väntar ut. Är shahid. Ha, han har shahad. Det är han kom. Ha? Han vittnar. Han kan komma in. Ah, atal. Han har dött. Förstår du? Direkt igen. Vill du ha vittne? Wallahi. Yani, en av hadiserna som är vackra. Den här hadisen som återberättar profeten. Profeten sallallahu alaihi wasallam låg, bröder. Profeten låg. Han satt liggande. Så han säger till sahaba. Han säger, ala adullukum bi akbar al-kabair. Ska jag inte tala om för er de största av alla största synder?
الشرك بالله att göra kyrk med Allah och عقوق الوالدين och att vara stig mot föräldrar. Rawi al-hadith säger summa jalas. Sen han satt. Varför sitter han? För det som kommer nu mot. Sen han sa han ala wa shahadat al-zur ala wa qawl al-zur ala wa shahadat al-zur ala wa qawl al-zur ala wa shahadat al-zur ala wa qawl al-zur tills de sa sahaba faqulna ya laytahu sakat och att vittna falskt och att säga falskt och att vittna falskt och att säga falskt och att vittna falskt och att säga falskt tills vi så vi önskar att han var tyst för det blev jobbigt för honom. Så det här att bara vittna falskt, ha? Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, när de kom till honom fyra som sa att de hade sett zina, så de berättade vi har sett så. En av dem han sa, jag såg bara fötter. Vad gjorde Umar? Han piskade alla dem. Det är islamsk lag. Om man säger om någon att de har gjort zina och inte alla fyra har sett akten exakt, de piskas. De här piskas. Nej. Så en av dem han sa, jag har sett fötter. Jag har sett deras fötter ihop så. Men jag har inte sett exakt. Så Umar ibn Khattab, han gav dem pisk allihop. Nej. Så att vittna, det är inte något lätt. Nej. En av dem i dagens tecken, hat och osamshet. Alamat al-sa'a. Sahaba radiyallahu anhum, Umar ibn Khattab en gång efter fajr, han säger Vari Muaz. Inte du Muaz. Han säger Vari Muaz. Så Muaz ibn Jabal kommer. Så Umar han tog honom. Han kramar honom. Han säger, wallahi, jag har längtat efter dig. Jag har tänkt på dig. Jag har längtat efter dig till nu. Nu är jag må bra när jag har kramat dig. Shuf al-mahabba, yani. Khalid ibn Walid, när han berättar om Salim. Khalid radiyallahu anhu. Han säger, jag såg Salim och två andra sahaba. Kolla deras kärlek till varandra. Alla tre är skadade i ma'rakat Musaylim al-Kazzab, när de krigade mot Musaylim al-Yamama. Så alla tre var skadade, dödsskador. Så de säger vatten. Så Khalid säger radiyallahu anhu, han säger, så vi hämtade till den första, till Salim. Så han tittar på sin bror, han säger, ge honom, han behöver mer. Och alla tre är döende. Så de går till den andra, han säger, ge han behöver mer. Så de går till den tredje. Så Khalid gråter radiyallahu anhu. Han säger, så jag gick tillbaka till den första, han dog. När jag kom till den andra, han dog. När jag kom till den tredje, han dog. En gång en sahabi, han gjorde mat middag. När han satt med maten, den är god, خلاص nu han ska äta den. När han satt, han sa, Ummu Fulan, till hans fru, tänk grannen här, om han inte har ätit, så wallahi, du har rätt, ta till honom. Så han tar hela maten, han knackar till grannen, han säger, varsågod. Och han har inte ätit, han och hans fru barn, och han stänger sin dörr. Så grannen, han gör samma sak, han tänker, tänk om han inte ätit, han ger den nästa, och sen han ger den nästa. Och sen maten går till den nästa. Tills maten går runt hela husen som är där. Och de knackar, sista från andra sidan, knackar på hans dörr. Han säger, wallah, akhi, jag tänkte kanske du inte har ätit. Så han hämtar samma mat tillbaka till hans hus. Allahu Akbar. Maten gick runt hos dem alla. Ha? Hos dem alla maten gick runt tills, kolla Zet, om det är din son, ni kan kolla. Maten gick runt till dem alla tills den hamnade tillbaka till den första som gav ut maten. Bröder, vad är det för typ av kärlek?
Vad är det för typ av kärlek, subhanallah? Naam, wa Allah subhanahu wa ta'ala ya'alif baina qulubina. Naam. En av dem i dagens tecken, det är att man bryter kontakten till sina föräldrar. Man bryter kontakten till sina föräldrar. Wallahi, jag vet inte varför. Vissa personer, يعني يا أخي, pappa och mamma, som att han har sär med dem. Han är jättefin mot alla. När de kommer till hans föräldrar, och jag är billah, vad är problemet, ja? De här har gett dig det ingen har gett dig. De här har ställt upp och stött dig som ingen har gjort det. Varför ska man visa dem den här hårda känslan? För vad? Subhanallah. Det är därför det här, wal'iyazu billah, en av Allahs vrede. يعني profeten sallallahu alaihi wasallam säger: "Ragima anfu wa ragima anfu wa ragima anfu." Qalu man ya Rasulullah? Qal man adraka waliday aw ahada waliday wa lam yudkhilahu al-jannah. يعني profeten säger: "Över hans vilja, vem ya Rasulullah? Den som har hinnit med en förälder båda och de blir inte orsak till jannah." Vad ska göra honom orsak? De inte blir orsak till hans jannah. Hur ska det vara? Så föräldrars kontakt, det är makrun bada haqqillah. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Om någon av dem blir gammal eller de två, säg inte uff. Vet ni att det finns inte kalima i lugha al-arabiya asghar min uff? Hade min belaget i Koran. La yujad kalima i lugha al-arabiya asghar min uff. Ha? Yani, man brukar säga i al-kalam, när man pratar om arabiska i metten, man säger al-kalamu huwa al-lafzu المركب المفيد بالوضع. För att det ska vara arabisk ord, det måste vara ett ord som ger en mening, ett ord som är blandat av flera bokstäver, ett ord som är från arabiska orden, eller? Och ordet uff مركبة من ايش؟ حرفين ولها معنى وما في اصغر منها. Finns inte mindre än den. Därför subhanallah, inget är mindre än ordet uff. Det är därför Allah säger inte ens uff, du ska inte säga till dem. Och uff, inte bara att det är ett ord, det kan vara ett beteende. Ibland kan man säga uff, man tror inte att man har sagt något, men det är ett beteende. Och Allah säger, säg inte ens uff. Det är därför min alamat al-sa'a an yabarra rajul صديقه وأن يعق والده. حديث إن of them dog is taken at personen blir så fin mot hans vänner och så dålig mot hans föräldrar. Detta är en of them dog is taken. Och en of them dog is taken, bröder, قلت بركة الزمان. Att det finns inte baraka i tiden. Att det finns inte baraka i tiden. Och vissa ulama har frågat om det här, som Ibn Hajar Asqalani. Hur kan det vara att tiden närmar sig, att den blir så här? De sa antingen att självaste barakan försvinner, att det är exakt som profetens tid, men det finns inte det här, det finns inte, man hinner inte bara med saker. Vissa ulama sa nej, tiden verkligen bli mindre. Dagen går mindre. Och jag ska ge er exempel. Idag är vilken dag? Vi kommer inte hinna blinka, det blir nästa lördag. Är det inte sant? Ibland, wallahi, man tänker, hur har det gått en vecka? Vad har jag gjort? Jag var i Halmstad fredag, lördag. Vad har jag gjort? Nu är torsdag.
Ha? Jag ska imorgon dit. Vad har jag gjort på de här dagarna? Eller hur? Det är därför barakat i zaman. La ilaha illa Allah. Wal asr. Allah subhanahu wa ta'ala. Inna al-insana lafi khus. Illa alladhina amanu wa amilu s-salihat. Wa tawasaw bil haq. Wa tawasaw bil sabr. Det är därför ulama säger. När Allah pratar om tiden. Det är mycket i Koranen. När Allah subhanahu wa ta'ala säger. Wa shams wa duha. Wa al-qamar idha talah. Wa al-nahari idha jalla. Wa al-layli idha yakhsha. Allt detta handlar om tiden. كل هذه علامات علامات اليوم شمس قمر نهار ليل ضحى فجر ها قال ده تهان لهم تيدن سن الله سير والعصر اقصد خلف ستيدن سؤال ده الله سبحانه وتعالى سفار في ذات فيتا فيسا دي هي فيكتي اتيدن ار دي دارفر ان عالم سير كومنتتي الله ودي هارن فش موتي vilken vers awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Har vi inte gett er tid? Ha? Har vi inte gett er tid? Den versen. Vissa människor när de kommer på domedagen qalu kam labistum? Ha? Idh yaqulu amthaluhum tariqatan in labisna illa yawma. Den som يعني av dem säger vi har varit en dag på jorden. En dag på jorden. Det är därför Imam Shafi'i säger den som Allah subhanahu wa ta'ala vill ha gott med honom, han gör att hans tid blir för honom. Han hinner mashallah med saker och han gör saker. Och den som Allah subhanahu wa ta'ala vill inte väl med honom, han gör att tiden kommer i kapp honom. Varje gång han vill göra en sak, han säger jag har inte tid. Varje gång han vill göra något sker, jag har inte tid. Och detta, wal'iyadhu billah, är inte gott tecken. Därför, man ska börja tänka om, vad är felet? Vad går det fel någonstans? Varför har jag inte tid? Det är umri. Det här är inte någonting som är på sidan. Här är inte asya ganibia. Här är hayatak. Här är waqt, umrak. Hayatak. Så man kan inte säga, jag har inte tid. Man måste tänka riktigt. Vad betyder det att jag har inte tid? Betyder det att du lever fel? Du lever i fel tid? Du borde inte finnas i dunia? Nej! Så man kan inte säga att jag har inte tid. När du kommer till Allah, du har tid. Om du säger att jag har inte tid, rätta dig själv. Vad är felet? För det finns i dunia. Inte haj, torzak. Du lever i dunia. Hur har du inte tid? Så länge du finns i dunia, du har tid. Du har tid att göra ibadat till Allah. Du har tid att göra halal. Du har tid att avstå från haram. När du dör, då har du inte tid. Men säg inte medan du lever i dunia och äter och dricker, säg inte då du har inte tid. Jag tror vi avslutar här för att det blir väldigt långt annars. Subhanakallah muhamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum för att ni lyssnar. Om det har varit något rätt från Koran och från Sunna, och om det har varit något fel, det är från mig och shaitan och Allah subhanahu wa ta'ala, och profeten är rent födda ifrån det.